Contribuing the low frequency. Check one, two. Hej och välkomna. De säger att den svenska visan står och stampar. Att den mest fyller en nostalgisk funktion med vin, kvinnor och sång på Söders höjder och i välvalda delar av den svenska skärgården där Movits Monfrère och personliga Persson valsar omkring lite pliktskyldigt samhällskritiska. Eller? Ikväll ska vi möta Lasse Winnerbäck, Lars Demian, Stefan Sundström och Johan Johansson. Fyra killar med gitarr som ständigt placeras in i facket visdiktare, rockpoet, trubadur eller varför inte skivbolagens egen favoritterm singer-songwriter. Höstens andra pop i fokus, det handlar om dem. Det är Charlotte Landelius och Jonas Sanderman som träffat och följt dem. Det känns bara så mossigt att säga hej, jag heter Lars Winnerbäck, jag är vissångare. Det finns något så här väldigt så här präktigt, gulligt och liksom äta äpple så det skvätter med visa. Vem fan vill ha en grammis i visa? Vissångare. Sjunger gamla låtar som ingen bryr sig om. När morgonsolen stiger över storstan. I luften så förundligt ren och klar. Sitter på en pollare på kajen. Jag är en del av en tradition, jag tycker faktiskt det. Och det är en tradition som har sina slängar iväg åt USA och England givetvis, som alla andra. Men den har fan också en ganska släng, en ganska bred släng åt liksom Cornelis Vreeswijk, Allan Edwall och bakåt liksom. Jag vet inte om Bellman ju visar, men det är liksom den, mer den traditionen man som vi kör. Jag tycker Bellman är mer rock'n'roll än vad det visar liksom rent attitydsmässigt. Längre du sjunger på engelska så riskerar du aldrig att kallas för visa överhuvudtaget. Nej, i Sverige. Ja, men jag tänker för Leonard Cohen eller... Det finns ju jävligt mycket med dem. Jag vet inte vad de blir. Singer-songwriter. Ja, men det är ju så här, det försöker skivbolagen kalla en för. Ah. För de har ju fattat. Ja, men det har ju det alla A&Rs jag har haft att göra med. Det är ju det. De är jätterätt. Nej, han får inte bli visartist. Han får inte spela på Västervik. Så, nej, du är en singer-songwriter. Ja, jag är en sångskrivare. Sjungare-sångskrivare. Ja, liksom och det känns ju fan inte det som står på sig. Ja, just det. Jag ska börja skriva på plattan nu. Så just nu är jag kontaktlös. Men det kommer bli en skiva i vilket fall som helst. Det finns alltid någon som vill ge ut den. Liksom. Och jag känner att det är dags att göra en platta. Om man lyckas ladda en hel sån här full, en sån här bok, så har man en platta där. Mm. Den är full. Nu är jag bara, du vet, en tredjedel är jag. Mm. Fjärdedel, så jag har en bit kvar att gå. Stefan Sundström är en sån. Man kan bli så irriterad på dem så han går in på muggen och kommer ut med två nya låtar som är svinbra. Liksom. Jag funkar inte så, jag måste jobba länge. Jag sitter liksom, en text kan ta månader. Alltså, sen lägger man undan den ett par veckor och sen tar man fram den igen. Va? Så att jag är inte alls... Nej. Om inspirationen är det här... Dagens Nyheters ledarsida är ju en jättebra inspiration. Man tar en kopp kaffe, man öppnar och läser den och man blir skitförbannad och man känner att de här är inte kloka, så måste man gå in och skriva någonting som handlar om någonting annat. Jag tror det är viktigt att vara otillfredsställd. Sen om man är förbannad eller frustrerad eller vad man nu, hur det tar sig uttryck. Men jag tror det är viktigt att vara otillfredsställd, annars gör man väl ingenting. En konstnär som är helt nöjd med allting, vad fan blir det liksom? Det blir ens bildgrej någonstans, att oj vad bra jag är och vilka röda glasögon jag har. Liksom. Det känns inte som det är angeläget tycker jag.
Om en journalist frågar, är du proggare? Och så, ja, det är jag väl, svarar man. Då hamnar man i det. Då är man liksom världsförbättrare. Fast samtidigt så är det närmaste epitet, alltså det är, ja, det är som jag helst vill sätta på absolut mig själv, om man ska karakterisera. Ja, just det, om man nu ska klassa sig med någon. Ja. Men då är man liksom ute ur leken vad det gäller att skriva om kärlek eller, ja, men, eller vad fan som helst på något sätt. Jo, men samtidigt så är själva progg-grejen är ju, för mig passar det skitbra att vara sån här. Liksom ska man säga att man är någonting som man proggar, för antingen, för mindre så är jag antingen vis, alltså trubbadur eller punkare, och det, jag vill inte vara något liksom. Alltså progg tycker jag är mest snobbiga jävla... Jag känner mig som en historie. Trubbadur tycker jag är rätt schysst, det är så jävla mossigt, så det... Trubbadur är för mig, det är någon med liksom en mun som ser ut som en trattbössa, alltså, där liksom strömmar ur köken med dingom nykärade bryggor. Men om man ser trubbadur som någonting annat, jag menar, om den klassiska, inte den svenska 60-talstrubbaduren, utan den franska, du vet, man ser det är snubben som går runt i byarna och sjunger nyheterna. Ja, inte det vad kungen säger, utan han pratar om hur verkligheten verkligen är, liksom. Å ena sidan fanns det för mig en otrolig kärlek till Rolling Stones egentligen. Och å andra sidan fanns blygt komponerande av dikter till tjejer i 8:e klass som jag aldrig blev ihop med. Och de där två grejerna var helt separerade, men sen så började jag sjunga Stones grejer tillsammans i ett band. Och från början var det, jag hade inte någon speciell tanke och att jag ville sjunga något. Det var bara det att jag märkte att det funkade på andra människor. Jag fick uppskattning för det. Men samtidigt så hade jag en mera inåtvänd sida som dels var att läsa massa böcker och dels var att lyssna på väldigt sorgsen musik. Leonard Cohen, Cornelis Vreeswijk. Och dels skriva dikter och försökte sånger liksom. Den här drömska killen liksom lyckades komma ut och berätta vad det var som hände här inne. Men lånade jävligt mycket direkt egentligen av rock'n'rollen. Här kommer de och tjatar om att jag ska gå en kurs i data. De säger ställ dig där och köa bland de slöa. Och de lata och de smarta slickar uppåt, säger jag och amen, lär sig hata. Sådana som Jan Banan och mig, vi är persona non grata. Han har humor och självdistans. Alltså han är ju den av oss som inte behöver göra någonting. Han är ju alltså snubben som kan gå träffa någon lirare, något fyllo på tunnelbanan som har ett trumpetfodral i handen och bjuda med honom upp på en konsert som enda komp, orepat, och fan gå i land med det liksom, och göra det bra. Det som kallas visa, tror det finns en stor underground, att det finns jävligt mycket människor som sitter hemma och skriver både texter på svenska till kompassar själv på gitarr, men de når ju aldrig ut. Nej, men för att vi har ju, och jag tror det där, vi vill ju bara ha boybands idag liksom, va? Jo, det här, jag får ju höra skitmycket av det. Ja, och det finns mycket människor. Jättemycket beovade grejer som ingen jävel har gett vad det är, alltså. Skulle man ha en rejäl påse pengar så skulle jag hyra in en bra arrangör, en stråkkvartett och köra in liksom ett gäng såna plattor och ge ut dem själv. Alltså, du skulle ju ha en påse pengar så skulle du göra en egen platta, Johan. Alltså. Ja, men det också. Sen gör han den. Stor påse pengar. Sen gör han den. Alltså, kanske. Nu har jag hållit på med det här mer än halva livet. Och jag har inte blivit någon rik människa på kuppen. Men jag är jävligt glad att åtminstone åkt omkring och sagt vad jag tycker. Hade jag lagt ner mer än halva livet och inte blivit rik på kuppen och det enda hade sagt var oh mamma, så hade det känts rätt meningslöst.
viktigt att hjälpa fram förmågor. Därför att jag vill ge mig själv rätten att gnälla på det jag hör på radio och ser på tv. När det gäller musik och kultur, och gjorde jag inte vad jag kunde för att få det hela bättre, så skulle jag inte kunna ge mig själv rätten att gnälla på det. Johan Johansson är ju verkligen en otrolig snubbe som har betytt jättemycket för svensk, för ung svensk musik sen han spelat trummor och skrev texterna för KSMB. Men när Johan har hjälpt Stefan Sundström, Stefan fram liksom de första plattorna. Han har hjälpt Winnerbäck producera första plattorna. Första gången jag såg Lasse Winnerbäck som han 17 år eller vad han var och spelade på i Linköping, och jag tyckte det var svinbra. Han kom fram till mig efteråt och tyckte om mina låtar och vi bytte nummer. Under ett par år så ringde vi varandra ibland. Och jag skickade lite demos till honom ibland. Och jag tyckte liksom, fan, men gör, ha inte så jävla bråttom, gör ingen platta nu. Vänta i ett år, du var ju ung liksom, men skriv en jävla massa bra låtar liksom. Men sen flyttade jag till Stockholm och då hade jag precis gjort den här skivan egentligen utan hans vetskap, tror jag. Sen så kom den här plattan. Och då tog det väl liksom ett par veckor innan jag vågade lyssna på den. För det är bland det värsta som finns nu, när man får en platta tillskickad utav någon man känner. Och sen så det jag bestämde för så många. Jag tänker aldrig ljuga, jag säger allt vad jag tycker. Och det har jag gjort några gånger, att jag liksom ringt upp till folk och sagt, men jag tycker inte det här är bra. Och då blir de så ledsna, och det vill man ju inte göra. Men varför ska man, alltså man har ju välja på det eller på att ljuga. Så det tog ett par veckor innan jag överhuvudtaget vågade sätta på den. Och då var den ju skitbra. Jag är en av alla de som flyttat hit till stora stan för karriären. Jag är en av alla de som håller käft och går förbi i mataffären om jag kan. Första skivan, då var det tre kompisar här i Stockholm som precis, en av dem var precis nyinflyttad, som det var hans inflyttningsfest som vi kom på idén att de skulle starta ett litet skivbolag. Jag hade aldrig hållit på med innan, utan det var och fick prova sig fram. Men det var ju det att man hade snackat, man visste hoppas begåvad Lasse var, och man hade snackat om det länge, att man måste ju ta tag i det liksom. Jag gjorde en skiva i den absolut billigaste studio vi kunde hitta med musiker som ställde upp gratis. Det var ju bara han och gitarr i stort sett, och sen lite flöjt och fiol och lite sån här. Men det var ju verkligen han och gitarr och texterna liksom. Jag skrev någon slags skivkontrakt på ett A4-papper med blyerts, tror jag faktiskt. Men som alla i alla fall skrev på. Första skivan var ju en vis skiva, och det är ju inte det nu. Utan så nu är det ju, det är någon långsam utveckling har gått ifrån det, mot ett mer rockorienterat ljudbild. Jag vill ha det som du, fast jag vet att du tänker likadant ibland. Jag vill ha det som jag. Jag kan inte säga vilket håll jag utvecklas riktigt, utan bara att jag fortfarande provar mig fram, men att jag blir i alla fall mer och mer närmare det jag själv vill göra. Han heter Demian, att han målar upp en slags bild för publiken som alla i och för sig fattar är liksom, sen finns ju Lasse Bengtsson från Halland liksom, men att den här grejen, den här prylen. När jag bodde i Linköping så fick man höra någon som lät som Sara Leander och som inte var brun. Ja, det tyckte jag var enormt häftigt då. Det var enormt nytt och annorlunda. Vad fan var det jag höll på med här? Just det. Det finns en låt som håller på att bli till. Det är en historia som slutar med en kritik mot, i det här fallet H&M, men det är också en kritik mot alla
företag i västvärlden som tjänar en jävla massa pengar på att utnyttja otroligt underbetald arbetskraft i tredje världen. Se vad man har. Och tjena Lars Appanage. Hörru, det är Steffe här. Stefan ringde och sa att nu ska jag ha avslutningskonsert. Och så frågade han om jag ville ha lite gästartister. Så frågade han om jag ville vara med. Och det behövde jag ingen betänka till alls. Så jag spelar H&M och sen så gör jag en gammal Stefan-låt också. Som heter Den döende juppin. Som han inte spelar, jag tycker att han har hans bättre låtar. Som inte han spelar längre. Men jag har också en del sådana låtar som jag är så inligt trött på. Liksom. Vilka är det då? Och alkohol till exempel, som jag inte spelar längre. Änglatango som jag inte spelar längre. Så de kan stå och skrika sig ES efter de låtarna? Ja, det kan de jävla göra. Det är man och Sundström, de har ju så, de närmar sig sina grejer så väldigt olika. Mycket mer olika än vad man tror. För liksom, det är man sprylar i allmänhet liksom, ganska inövad och han vet vad han ska göra och hur, alltså han tänker ju på hur han ska framföra en pryl liksom. Han är ju liksom jätteestradör liksom. Men Sundström är van att liksom klaffsa in med sina gummistövlar och säga liksom hallå för fan. Så in med dig nås jag med mot himlens höjder rim och rör min själ. Ska jag nöjd med jag fönsterbord och leda Kristus organisation. Sundström vill att det ska vara kul. Han är spontan och tycker liksom, fan får inte jag, det ska vara roligt, annars är det väl inget roligt. Och då är det roligt innebär att man ska liksom följa sina infall. Ja, det gick inte. Har någon sett Sabina, försvann hon i mängden bland alla som längtade hem. Alla som köat i kassan, bland morsan och farsan, spill ut mjölken och pröjsa för den. Så nu sitter jag och gråter på Hamlands strand. Sabina, kom tillbaka och säg vad som stod på vår inköps. Jag var med på en barnskiva, en svensk barnskiva, som där överskottet, eller en spänn från varje skiva gick till Plan International som är en sån här fadderorganisation. Och nu har Plan i Senegal bjudit ner oss för att vi ska delta i någon slags radioprojekt där nere. De ska åka ut i byarna som inte har strömmat. Jag säljer så pass mycket skivor så då får jag passa på något sätt. Det är ett slags forum man får. Man får gratis, eller man ska säga, man får en megafon. Då är det klart att det inte är betydelselöst för resten av den här planeten vad man gör med den makten. När Winnerbäck kom och var så här, ja men här kommer nya Sundström. Och så blir det så här, så står det liksom helt plötsligt i någon tidning så här, nu får Sundström se upp för här kommer... Och de var ju polare. För att kunna gå vidare så måste man börja jobba med andra folk också lite grann. Och inte alltid få höra att jag var Stefan Sundströms lillebrors eller Johan Johanssons fynd eller sådär. Men jag är ju dem att tacka för väldigt, väldigt mycket. Bellmanpriset var väldigt kul. Det är alltid roligt med sådana här rejäla... En rejäl dunk i ryggen. Det är ju häftigt eftersom det är Evert Taube som har instiftat det och att han faktiskt har gett det till sig själv några gånger. Och jag är en stor fan av Evert Taube så det var väldigt kul. Jag tycker ju alltså, både Sundström och Demian är ju mästerliga berättare. Fast det finns ingen som är så bra på ord som Winnerbäck. Povel Ramel och sån här alltså, 60-talspop. Ja, det har han. Det är mina rutter och så. Povel Ramel. Kinks och liksom. Povel Ramel är ett geni, alltså det är världens bästa textförfattare. Världens bästa moderat. Världens bästa moderat textförfattare. Inte jag kan haja riktigt. Det är din
aversion mot det, för jag tycker ni har skitmycket... Tycker du illa om Povel Ramel? Povel Ramel har jag aldrig något att säga. Jo, men samt... Nej, jag håller med dig. Jag tycker det är moderat som har rimmat. Och det är därför jag tycker det är så här... Och då är det helt ointressant. Det är rimmande moderat. Rimmande... Jo, men det finns något i det. För jag tycker ord är så ointressant. Nej, jag håller med. Hur duktig han är på ord och hur duktig han är på det. Och det är lika ointressant för med mig. Om jag är duktig, om det rimmar eller inte, det är skitsamma. Alltså det är innehållet som räknas. Jo, men samtidigt så är det... Och han har inte sagt någonting. Ni gör det så det är snyggt paketerat bägge två, liksom. Jag menar. Ja, det är mycket det gör inte alltid Robban Broberg, tycker jag. Alltså. Han kan göra liksom genialiska låtar och texter. Liksom. Ja, men jag tänker att de är lite samma. Men han kommer spela liksom rock'n'roll med ett lock på det. Lock-rock. Ja. Ja, men det är väl ungefär på det. Ja, men jag tycker att det är lite samma genre, bara det att skillnaden är att han har lite att säga. Man undrar om jag får en sån här Cornelis-kick här. Alltså Cornelis fick ju det 68 i Rio de Janeiro. Jag tror han kröka och liksom var så okontrollerad så att han bara flöt in i liksom världens sammanhang. Jag är mer så här, kolla, och så här magiga väska och familj och... Jag tror Cornelis gav sig in i Brasiliens musikliv mer än vad jag gav mig in i Senegals musikliv. Men alltså visst, det är ju kanon. Västafrikas musik är jävligt häftig. Jag har varit på Paris de senaste månaderna. Underbart. Jag skulle väl egentligen ha skrivit och gjort klart hela plattan så att det var helt färdig. Men... Det blev mest att man satt på kaféerna och skrev lite grann och var berusad av Paris liksom och sådär. Skivbolaget, jag har då kontakt med, de har ställt sig lite kritiskt till vissa av sångerna som de tycker är lite för grova på något sätt. Så vi får väl se. Jag säger att jag ändrar ingenting i sångerna. Det är ju ni som är ansvariga utgivare så ni får bestämma vad som kommer ut och inte liksom. Så vi får väl se vad som händer. Jag får jobba hela dagen för mindre än en spänn. En kuddelsynaskin i deras enda hem. Medan vinsten går i fickorna för smarta businessmän. Och till aktieägarna för H&M. När festen är slut så längtar jag ut till vägarna och ängarna, från spriten och sängarna, poppeliten och bängarna som snurrar och snurrar i livets svin. Det är inte det att man är världens skickligaste på att spela luta. Hade man varit det så hade det räckt. Men min konst är att betrakta samtiden och skriva texter om världen. Omvärlden förändras så fort så jag kan inte sitta och köra samma text eller samma berättelse nu som jag gjorde för 10 år sedan. Jag måste hela tiden fylla på min säck av berättelser. Man vill ju alltid säga någonting. Sen om man kanske inte vill förändra världen med alla låtar eller sådär. Men det är ju ofta bara en känsla man vill förmedla och dela. Jag tror politiskt så tror jag inte man gör så jävla mycket med en gitarr egentligen. Men jag tror man kan trösta folk och så. Och vi längtar som allra mest efter närhet och trygghet, kärlekens enklaste gest. Jag har ju alltid tyckt det luktat lite glesbygdspolitik över kampen att bevara den svenska visan. Behövs den verkligen räddas, och i så fall är det de här fyra som ska göra det. För hur mycket visa är de egentligen? Lasse Winnerbäcks senaste skiva, den kopplas till Bruce Springsteen. Stefan Sundström älskar Rolling Stones. Johan Johansson har sina rötter djupt nere i den svenska punken. Och när Lars Demian stod som ung framför spegeln med hopprepet i hand, ja, då var det nog Bowie han såg framför sig och inte Bellman. Ja, jag kan förstås ha fel. Nästa... Mm.